Hej, Tiffin. Ja, Gauthier. Ska ju göra morgonmål här. Ja, tyckte det var fint det där ute. Nej, ni ser inte för det är för mycket. Jag ska ställa ifrån mig den där lite här och så ska jag visa mitt morgonmålstjos här. Brödskiva. Den är stor nu, vad jag tror. Ja, och så har vi ju radio. Vad skulle du höra? Vad vill du höra för någonting? ABBA? Ja, okej. Okay. Alexa, can you play ABBA? Shuffling songs by ABBA on Amazon Music. Hör du? Tjejen där. Hon bara sätter på och lyssnar på vad precis du vill ha. Ja. Gör en kort film. Det här är ingredienserna vid lunchtid. Då är det morgonmål för mig. Och så är det gröt. Och så är det macka. Och så är det juice. Men då dricker jag saft istället. Och så fyller jag på med vatten. Ja, vad säger du det? Kanske blir att slicka på gröttallriken sen. Vad säger du om det, gumma? Ha? Är du trött nu? Ja. Och nu. It's England. Och det är gården. Och det är jävligt fint där ute nu. Jag darrar lite på handen för att jag är lite krasslig på benen och på armarna. Det har bara blivit så. Det där är fukten. Men det är inte så farligt. Hörrni, jag stänger av den. Jag ska ju göra det här och så ska jag... Hallå där! Ja, det är Alexa. Hon behöver inte svara.